Ja, här har vi ju ladugården och den är ju ifrån Gösebo utanför Berga vid Gösjön. Och den är ju sedan 1600-talets början. Och det är ju en utav de äldsta ladugårdarna i länet här. Och att den kom tillvara på det är ju att de hade Man och Fren, länsantikvarien, var ju här på ett årsmöte och skulle hålla föredrag. Och före mötet så besökte han och föreningens ordförande Mjösebo och Maurits Johansson på vars gård denna ladugård fanns. Ladugården skulle rivas, men den fick ju avbrytas. För då de kom dit så höll de på och såga ner den till ved till huset. Och då stoppade Man och Hofren det här. Och sen då fick hembygdsföreningen order att köpa den. Och de köpte omedelbart hela byggnaden för 1000 kronor och med hjälp av en byggmästare, Alrik Franzén, så uppfördes sen senare här i Lanhagen på plats. Jag tror att den var här färdig 56 om inte jag minns fel. Ja. Så det tog ju några år. Och sen under årens lopp så har den ju varit till visning och sen 2004 så öppnades en utställning om Jonas Stolt här inne som ett jubileum. Och det är med anledning av hans bok, skomakaren Jonas Stolt, va? Och sen är det citat ur boken finns här inne på olika tavlor, va? Och sen material eller gammalt material och bruksföremål som användes på den tiden har plockats fram till den utställningen. Och den har varit där sedan dess, så det är 25-årsjubileum snart. Och här har vi ju utnyttjat, det är ju hästspilterna här inne. Det var 2 stycken hästar som fanns där uppe i Gösjön som vi har plockat. Det är seldon och sen har vi här, där han var ju skomakare, Jonas Stolt. Och här har vi haft en skomakarhöna med verktyg och allting, men det har försvunnit. Vi är stulet vid ett inbrott. Och sen var han ju spelman och fiolen, det är ju inte hans, men det är ett tecken på att han höll på. Det fanns väl någon uppgift på att han brände sin fiol för att han plötsligt fick för sig att det var syndigt med att spela fiol. Ja, det stod det ju i boken, va? Men sen var han ju på klarinett också, och det är ju tydligt att den behöll han ju, klarinetten, och spelade. Han var tydligen mycket ute och spelade på danser och olika tillställningar runt om på den tiden. Stolt var ju född redan 1812, så att han har ju väldigt stor erfarenhet och kunnande från just 1800-talets, man kan säga, bondesverige. Och den tidens arbeten och små saker i vardagen. Det är väl det som jag tycker är så fascinerande med hans bok, att man får reda på hur man löste vardagliga problem. Vad som fanns för hjälpmedel då. Som affärer. När man brände brännvin. Hur man gjorde ost. Hur man skurade golv. Och hur man
botade sjukdomar. Och allt. Så boken i sig är ju väldigt omtalad. Det är ju inte något lokalt utan det är ju omtalad egentligen runt om i hela Sverige och även till viss del utomlands. Ja, För rent krasst så gav den sig faktiskt ut i Danmark först. ja. Boken. Nej, den är känd i Borås med. För flickor har haft den i skolan där uppe och dragit citat ur. Ja, ja. Nu går vi ju in i logen. Den är ju tillbyggd senare så den är ju inte från 1600-talet den här va. Ja, det gamla likvagnar här, 2 stycken. Det är ju Morlotten i Berga blev hon 106 år. Hon var ju Sveriges äldsta dam då. Jag tror hon skulle, om hon hade, eller precis att hon skulle fylla 107. Ja. Hon dog. Så det är Kalvenäs hennes vävstol bodde väl i, var det Kalvenäs i Berga va. Så det finns ju en bok som hennes son va, tror jag det var, som har gjort den. Och här ladugården då, det var ju, här syns ju inuti halmtaket va, var det ju på. Som är förbättrat sen med, det är lagt plåt ovanpå för att bevara. Ett halmtak är ju kostsamt att byta va. Så halmen är ju kvar fast plåten ligger över. Ja, som skydd va.